Då ska vi prata om den amerikanska revolutionen. Men innan vi kommer in på själva revolutionen så måste vi prata om upptäckten av Amerika. För 1792 försökte då Christopher Columbus hitta sjövägen till Indien. Och det gjorde man då för att det skulle bli lättare att handla med kryddor och annat. Problemet var att de hamnade helt fel. De hamnade istället i Amerika. Och de människor som bodde i Amerika hade redan egna kulturer, de vi kallar för amerikanska urinvånare. Och när då européerna upptäckte Amerika så insåg de att det fanns tillgång till väldigt mycket mark och områden som de helt enkelt ville kontrollera. Så att därför så började de helt enkelt kolonisera Amerika. Och det här förde med sig krig, svält och sjukdomar till den delen av befolkningen, de amerikanska urinvånarna som redan bodde där. Och då visar man då att ungefär 80-90% av de här amerikanska urinvånarna dödades eller dog då av den här kolonisationen, den här upptäckten av Amerika då. Och en stor del av det var sjukdomar för att de hade liksom inte tidigare varit med om den här typen av sjukdomar. De hade helt enkelt inget immunförsvar mot det. Och så dödades väldigt många också av européerna. Och de främsta kolonisatörerna då av Amerika var Frankrike och Storbritannien. Och det kommer vara väldigt, väldigt viktigt sen när vi pratar om den amerikanska revolutionen. Men innan det så måste vi klura ut vad en revolution faktiskt är. Och det vi kommer att prata om nu är då en politisk revolution. Och det jag menar med det är då att de som genomför revolutionen tvingar de som har makt att lämna sina positioner och så att säga ta makten själva då. Det är ungefär som att om du skulle ha missnöjd med något som rektorn gör så går du ner och så samlar du ihop dina klasskamrater och sen så protesterar du mot rektorn och sen till slut så marscherar ni ner och helt enkelt tar över rektorexpeditionen, tar över rektorns kontor, fängslar rektorn och sen är det ni som styr. Ni har alltså gjort den som hade makten tidigare, rektorn, är nu nedflyttad och ni har tagit makten istället. Och de här revolutionerna sker ju då väldigt ofta med våld. Och just idag så ska vi då fokusera på den amerikanska revolutionen, den är så högst upp. Men det finns också andra revolutioner, som exempelvis den franska revolutionen som hänger väldigt tätt samman med den amerikanska. Och vi har också under 1900-talet den kommunistiska revolutionen, den ryska revolutionen i Ryssland. Men den ska vi ta vid ett annat tillfälle. Men om vi ska börja med lite bakgrund då till den här amerikanska revolutionen så måste vi först tänka vilka typer av idéer som existerar under den här tiden. För under 1700-talet så har vi en upplysning och en helt ny tankevärld dyker upp. Man börjar tänka så här, makten ska utgå från folket istället för en enväldig kung. Och att man helt enkelt ska ha någon typ av demokrati. Man börjar också tänka tankar, men det här med mänskliga rättigheter kanske vore någonting. I alla fall så föds det någon sorts tidig idé om det här. Ingen är värd mer än någon annan. Att alla är lika inför lagen. Och på den här tiden så var inte det helt självklart. Mycket av ens liv i väldigt stor utsträckning påverkades ju av vem ens föräldrar var. Vad man hade för släkt och sådana där saker. Men så nu har man istället tänkt att alla människor har ingen är värd mer än någon, alla är lika inför lagen. Och det är i den här tankesystemet som den amerikanska revolutionen börjar ske. En annan viktig orsak till den amerikanska revolutionen är att Storbritannien behöver cash. De behöver stålar. För att Storbritannien och Frankrike, de krigade i ett krig som kallas för sjuårskriget. Det var mellan 1756 och 1763. Och eftersom man då krigade i Europa under de här 7 åren så kommer man ju också naturligt att kriga i sina kolonier. Och då krigar man alltså även i USA. Så man krigar på flera olika ställen.
Och det här tyckte ju såklart inte amerikanerna om. Så det är också en orsak till att de skulle bryta sig fria. Men konsekvensen av det här blir ju att Frankrike sparkar ut. Frankrike sparkas ut ur Amerika. Så att britterna sparkar ut Frankrike ur Amerika. Men det här kriget var ju väldigt dyrt för Storbritannien. Det här gjorde ett väldigt stort hål i deras kassa. Och detta måste man ju fylla på något vis. Vilket leder oss in till orsak 3. Nämligen att vad brittiska staten gör för att få tag i de här pengarna är att de höjer skatten i kolonierna. Samtidigt så bibehåller de regeln att amerikanerna inte ska ha något inflytande. Inga amerikaner får plats i det brittiska parlamentet. De har ingen rösträtt, inget inflytande. De ska bara villigt betala notan för det här då. Och då växer den här slagordet fram. No taxation without representation. Ni får inte beskattas utan att vi får någon sorts form av politisk representation. Man förstärker också detta genom regeln att amerikanerna enbart får handla med Storbritannien. Och det sänker såklart den amerikanska ekonomin. Men det gör ju också att vissa varor kommer amerikanerna inte åt. Och hur reagerar amerikanerna på det här då? Jo, de blir inte särskilt glada. Och då bestämmer de sig helt enkelt för att anordna en liten fest kan man säga då i Boston. Och för det är så här att som svar på det här då så vägrar amerikanerna att dricka eller köpa och dricka te från Storbritannien. Och anledningen till det mycket är ju då för att te är ju liksom en symbol för England och Storbritannien. Väldigt många britter dricker te varje dag och speciellt så är det här ju vanligt bland den brittiska överklassen men generellt i Storbritannien så är ju teet väldigt vanligt. Så därför smyger en del motståndsmän då på en båt i hamnen i Boston och de är då utklädda till amerikanska urinvånare för att de ska få skulden. Och så sular de då i det här teet då i vattnet. Och det är då en protest. Och det här är ju då en händelse som blir väldigt, väldigt känd. En annan orsak är ju då den amerikanska identiteten som växer fram. För dels är det så att de amerikanska irländare, människor som utvandrade från Irland till Amerika, gillade inte England för att irländarna har historiskt blivit väldigt, väldigt illa behandlade av England. Irland var liksom den första kolonin egentligen som England hade. Så det är ett väldigt hat och ett motstånd från just irländarna till England. Sen är det ju så här att väldigt många av amerikanerna på den tiden hade bott flera generationer i Amerika. Och ni kan ju tänka er det själva, om ni skulle flytta till USA idag, så skulle ni antagligen känna er som liksom, amerikasvenskar. Ni skulle antagligen fira högtider och gå på Ikea och käka köttbullar och allt sånt där va. Sen era barn kanske skulle ha lite av det här. Ni kanske skulle ha fått överfört den här käka köttbullar-traditionen va. Men sen deras barn skulle antagligen inte ha någon koppling alls till Sverige. De skulle inte kunna språket, de hade aldrig varit i Sverige. Och de skulle antagligen känna sig som amerikaner. Och det är exakt det här som händer i Amerika på den här tiden. Jo, nämligen att man börjar känna att jag är en amerikan. Man får väldigt mycket känsla till den här delstaten som de olika amerikanerna tillhör. Så att man har en amerikansk identitet att vi är ett eget land och jag tillhör den här platsen. Och vi har ingen vidare koppling till den där ön Storbritannien då på andra sidan Atlanten. Så att den här identiteten är väldigt viktig. Man känner sig hemma och man tillhör Amerika och inte då Storbritannien. Det är en jätteviktig orsak.
Så för att sammanfatta lite kort då. Vi har upplysningen, och då ifrågasätter man ju både liksom naturen och både samhället, va. Så vi har ju den här tanken om friheten och demokratin och rätten att störta en kung. Bara en sån sak. Om man tänker att det kanske finns ett effektivare styre än att bara ha en kung som man har haft tidigare. Och det är ju helt nya tankar för den här tiden, och det är jätteviktigt att ha det liksom i åtanke när man studerar den här tidsperioden. Det här är någonting nytt. Samtidigt då, 7-årskriget har ju hållit på, och det är ju en seger för Storbritannien definitivt, men det är ju också en oerhört kostsam vinst. Och samtidigt då som kolonierna i USA blir allt rikare och bara känner att vi klarar oss själva, vi behöver inte Storbritannien. Men då istället så får man ju då en skatteökning, så skatten stiger. Vi betalar mer skatter med en skattehöjning. Och det man då gör är att man blir väldigt missnöjd naturligtvis. Och det börjar bildas beväpnade grupper i USA. Och det är nu vi kommer till själva perioden då det tar slut mellan Storbritannien och USA. För det är det vi ser här. Självständighetsförklaringen skrivs då på. Och det är ju då ett dokument som författas av ett antal personer. Vi ska gå igenom en av dem lite djupare alldeles strax. Men i det här självständighetsförklaringen så står det då att bland mycket annat, att alla människor har skapats med okränkbara rättigheter, och bland de här rättigheterna är det liv, frihet och strävan efter lycka. Så här kommer ju nu upplysningstankarna in, bara att alla människor skapas med okränkbara rättigheter, och att de här rättigheterna ingår då liv, frihet och att få sträva efter lycka. Och det här är ju liksom första gången, eller en av de tidigaste gångerna då, som de här orden har skrivits ner på papper. Och det är ju himla intressant och en väldigt viktig händelse i historien. Och man kan se det här brevet lite grann som USAs liksom breakup letter till Storbritannien. USA dumpar Storbritannien. Det är väl egentligen det som händer här. Och de här idéerna då som lyfts i det här dokumentet, det är lite det som sen mynnar ut i mänskliga rättigheter. Det här är någon sorts tidig idé om det, helt enkelt. Och en oerhört viktig del i det historien. Och något som kickar igång hela revolutionen. Och om vi nu ska djupdyka i ett personporträtt, vi ska ta några sådana under det här momentet, så ska vi då börja med Thomas Jefferson. Och anledningen till att vi tar upp honom i det här, det är för att han är ju den främsta författaren till självständighetsförklaringen. Det finns några till, som exempelvis John Adams och så vidare. Va? Men han är den som då forskare från den här tidpunkten säger att han är den som skrev allra mest. Och den här dokumentet, självständighetsförklaringen, är ju det som formar kärnan i nationens identitet. Och den kärnan gäller ju liksom fortfarande. Man läser ju fortfarande det här dokumentet i amerikanska skolor. Och det är något som är väldigt viktigt i USA. Och ofta är det ju så att presidentkandidater exempelvis citerar självständighetsförklaringen och andra dokument från den här tiden. Och en annan anledning till att han är viktig är ju då att han är ju faktiskt diplomat i Frankrike både före och efter kriget. Och som vi kommer se så kommer det vara väldigt, väldigt, väldigt viktigt under den här konflikten. Han kommer också till slut att bli USAs 3:e president efter George Washington och John Adams. Men hur tror ni britterna reagerar på det här breakup letteret? Jo, de blir ju jättearga. Blir fly förbannade. Nu är det krig. Och det amerikanska frihetskriget bryter ut. Vi har då USA versus Storbritannien. Här kommer vi till det intressanta. Varför tror ni det heter just frihetskrig? Jo, det är ju för att USA här kämpar om sin frihet. Men det intressanta är att
studerar man det här i en brittisk historiebok så heter det istället den amerikanska revolutionen. Just för att man ser revolution som mycket mer negativt och något mycket mer blodigt. Amerikanerna ser det istället som frihetskriget, och här kan man då se två olika perspektiv på hur man beskriver samma händelse, bara för man är i olika länder. Men tillbaka till frihetskriget. USA krigar mot överlägsna britter några år. Och Frankrike, de vill ju jävlas med Storbritannien. De vill ju gärna se att britterna får en näsbränna. Så de går med i kriget för att liksom jävlas med britterna. Och då stödjer de helt enkelt amerikanerna. Och britterna då, de ger ju upp när de nästan håller på att förlora Indien. För Storbritannien är ju ett land som har väldigt mycket inflytande i den här tidsepoken. De har väldigt mycket kontroll helt enkelt. Så det är helt enkelt så som det slutar. Så att USA erkänns faktiskt av Storbritannien 1783. Så det är ju en tidsperiod då man har konflikt. Men till slut så erkänner faktiskt den brittiska kungen att USA är ett eget land. Och om vi ska fortsätta med våra personporträtt här kan vi gå in lite på George Washington. För han är ju en amerikansk militärledare, och då honom ni såg på bilden alldeles tidigare nyss. Va? Och han ledde då de amerikanska trupperna till seger mot britterna. Så han är ju en oerhört viktig person under den här tiden. Och han kallar sig också nationens fader. Och det är just för att, dels för att han besegrade britterna, men han blir ju också landets första president. Och det är därför som Washington heter Washington. Det är ju döpt efter George Washington då. Och han sitter i 2 presidentperioder. Och han sätter ju lite normen för hur länge presidenter sitter. Man sitter max 2 år. Och han liksom frivilligt väljer att bara sitta 2 år. Han hade kunnat bli vald till en 3:e eller en 4:e. För han var extremt populär under sin tid. Han hade i princip kunnat bli kung, men istället så ger han makten frivilligt till den som vann valet efter hans andra period. Och det var ju då John Adams som blir USAs andra president. Men nu måste vi gå in på det amerikanska statsskicket. För att amerikanerna måste ju skapa ett helt nytt system för att styra sitt land. Och då, till att börja med så inser de att vi är inte överens om så mycket. Och därför så kommer de på systemet att vissa lagar gäller hela USA. Men andra lagar gäller bara i delar av USA. Då är det delstaterna själva som bestämmer. Och ett exempel på det är ju vapenlagarna. Att vissa vapen får man bara ha i vissa delstater. Man får bara bära dem på sig i vissa delstater. Och även abort då bestäms ju i varje delstat. Så det är ett system då, och det är ju hela tanken är då man ska hålla ihop den här unionen, alla de här delstaterna. Det andra man kommer på är det här med maktdelning. Och att ingen ska ha all makt. För man har ju försökt besegra en kung. Och den kungen hade ju all makt. Och det tyckte man då inte var så himla bra. Så det man inser istället då är att men så här kan vi inte ha det. Vi måste ha ett system där ingen person har för mycket makt. Utan det finns något som helt enkelt kontrollerar så att någon inte tar all makt. Va? Så ingen får all makt utan man delar på makten. Och kan hela tiden kolla så att den andra sköter sig. Va? Och det man då kan börja med är då kongressen. Och kongressen är ju helt enkelt att folket väljer representanter från varje delstat. Och de bestämmer då om skatter och lagar och sådana saker. Man kan se det här lite som USAs riksdag. Liksom. Det sitter 535 valda representanter där. Som då helt enkelt bestämmer skatter och lagar och sådana där saker. Man har också en oberoende domstol.
Och de dömer då efter lagarna. Och att man helt enkelt följer den här konstitutionen, den här grundlagen som man har skrivit i USA. Så att varken kongressen eller presidenten kan då bryta mot de här lagarna. För då säger domstolarna stopp. Och så har vi då en president som styr landet och militären. Den här presidenten kan också säga nej till lagförslag som kongressen har bestämt. Så att alla liksom måste vara överens, och om någon går emot så händer det liksom ingenting. Så det här systemet är liksom då byggt för att ingen ska få för mycket makt. Man ska inte få en ny kung. Och det här systemet går då att sammanfatta med den här bilden. Vi har ju exempelvis presidenten, George Washington där i framsätet. Det är han som kör bilen. Vi har kongressen, sitter i passagerarsätet. Håller i kartan, ser så att alla kommer rätt, va? Och i baksätet har vi domstolen, baksäteschauffören, som kollar så att de där framme sköter sig. Utanför bilen, självklart, har vi medierna, det är ni på fartkameran där. Kollar så att de i bilen sköter sig och rapporterar om så inte är fallet. Så det är helt enkelt så här det här systemet funkar. Och det så funkar det än idag till den president som nu sitter. Det är samma system nu idag som det var på George Washingtons tid. Vi ska avsluta lite med historiebruk. För historiebruk är ju hur historia används. Och historia kan användas till mängder olika saker. Det kan ju vara motivera politiska idéer. Som man försöker göra reklam och försöka få sin politiska idé att verka så bra som möjligt. Men det kan också vara för att hylla eller smutskasta politiker. Och vi ser 2 exempel ovanför. Det ena är ju att man har försökt få ihop Jimmy Åkessons och Adolf Hitlers ansikte. Och tanken med det då är ju att man ska försöka, den som har gjort den här bilden är ju att försöka få folk att tänka på samma person. Så avsikten är ju då att smutskasta Jimmy Åkesson. Och poängen då är ju att avsändaren ska helt enkelt få Jimmy Åkesson att verka dålig. Och det är liksom målet med den typen av bild. Det här använder man ju då historia, man försöker para ihop Jimmy Åkesson med en vidrig person i historien. Liksom. Ett annat exempel här är en reklamkampanj i Ryssland nu under Ukraina-konflikten. Och där är ju då tanken då att nu när Ryssland invaderade Ukraina så var man tvungen att få andra sidan, och där räknar man väl då in Sverige som vi skickat vapen till Ukraina, att framstå som onda och dåliga. Så här, på den här affischen då så har man kopplat ihop Sverige och kända svenskar med nazism. Och tanken då är ju helt enkelt att motivera varför det är rätt av Ryssland att gå in och angripa Ukraina. Så historiebruk är något som är väldigt viktigt. Det dyker ofta upp på nationella prov och sådana där saker om man har historia. Man måste ha lite koll på historia och varför exempelvis man gör sådana här bilder.